Du var på väg att svara. Ja, sen alltså för sen, sen ställde, gled din frågeställning in på det här. Det som är basen för kristen är ju bibeln. Mm. Och, och då ställer du frågan om, om Bibelns trovärdighet. Mm. Och, och det är ju klart att för var en som vill undersöka den, den kristna tron så för eller senare måste man ta tag i den frågan då. Mm. Därför att det är, det är källmaterialet, det är basen för, för den, den kristna tron. Eh, och det, det är ju då en jättestor fråga och ska man ta den seriöst, liksom, Bibelns trovärdighet, ja, det blir då 66 olika böckers trovärdighet, böcker mm. som sprids, liksom, eh, det, ja. <laughs> det är ett väldigt ambitiöst projekt. Ja. Eh, och då skulle jag ju föreslå så här att eh, det finns någonting som är mer centralt i Bibeln än annat och det är eh, texterna om Jesus. Mm. Och kristen tro står och faller ytterst sett med med Jesus. Mm. Och de texterna som beskriver Jesus är evangelierna. Mm. Så man kan liksom zooma in och säga låt oss börja med att se om evangelierna är historiskt trovärdiga så att mm. vi kan komma åt Jesus på ett historiskt trovärdigt sätt. Mm. Eh, och där eh, det går då mycket enklare att jobba med. Och det är, det är en av de saker som jag har jobbat mycket med och har skrivit en bok om jag får göra lite. Mm. Skeptikerns guide till Jesus. Mm. Med, med underrubriken om evangeliernas historiska trovärdighet. Mm. Och det handlar ju helt enkelt om att, att undersöka evangelierna som historiskt källmaterial. Inte undersöka det som bibel, det behöver man inte. Man kan lägga bort den, den tankegången. Det här är ett historiskt källmaterial från antiken om en person, Jesus från Nazaret. Och Då undersöker man det så som man undersöker annat historiskt källmaterial. När är det skrivet? Hur nära händelserna som det återger? Var är dateringen? Det, sig att det här är väldigt tidiga källor. kommer från första århundradet, skrivet medan ögonvittnesgenerationen till Jesus levde. Vilka har skrivit det? Vilka är författarna? Ja, det visar sig att två författarna är ögonvittnen själv, mm. Matteus och Johannes. Bästa informationskällan. Mm. Två av författarna har intervjuat ögonvittnen. Mm. Lukas börjar sitt evangelium och tala om det, att han har grundligt satt sig in i allt detta eh, genom att tala med de ögonvittnen som var med från början och hela tiden. Så han har intervjuat ögonvittnen så det är ögonvittnesinformation förmedlad via Lukas. Eh, och Markus eh, var du inte själv ett ögonvittne. Men han har fått sin information ifrån Petrus. Och varje gång jag pratar om det så får jag gåshud. Mm. Därför att, om man skulle fråga så här, nämn någon riktigt bra ögonvittne som det vore intressant att intervjua om Jesus. Ge mig några exempel, så kommer ju alltid. Liksom, att Petrus vore ju superintressant. Den första läringen Jesus kallade. Han som var med vid varje, alltså hela tiden och sen vid de här speciella tillfällena när det bara tre av läringarna var med. Han som blev den första församlingens ledare och officiellt Chris. Ja, vi prata med honom. Mm. Då är det så att eh, vi har mycket tidiga eh, källor. Papias mm. skriver ungefär eh, 110-115. Eh, och Han berättar att Markus var Petrus tolk. Och När Petrus kommer till Rom så eh, tolkas han av Markus. Mm. Tydligen var eh, Petrus inte så Haj på grekiska. Stor respekt för det. så Markus är hans tolk. och Efter att Petrus har dött så skriver Markus ner det Petrus har berättat. och Det bekräftas en av flera senare kyrkofäder. Som detsamma. Och det finns faktiskt en bekräftelse på det i första Petrusbrevet, i ett brev från Petrus själv. I första Petrusbrevet 5.13 skriver Petrus här att församlingen i Babylon hälsar till er. Och det gör också min son Markus. Och bibelforskare är helt överens om att Babylon är tecknan för Rom. Så Petrus skriver från Rom och har sin andlige son Markus hos sig i Rom. Så Markusevangeliet är Petrus berättelse, <coughs> återgivet av Markus. Okej, okay, så vi har tidiga källor från ögonvittnen eller från intervjuer av, <laughs> av, mm. av ögonvittnen. Eh, och sen tittar man på det som de här källorna säger så stämmer det överens med övrig information vi har? Alltså det de säger om geografiska platser, det de säger om naturen, växtlighet och sånt där, om det sägs något. Det de säger om politik, om juridik, eh, om systemet. Pontius Pilatus var hans ståthållare i Juden. Herodes Antipas var han lydkonung över Galileen. Man tittar på, vad sägs som, finns det någonting om det sociala mönstret? Hur såg man på spöälska? Hur såg man på hur såg man på tullindrivare? Hur såg man på kvinnor? Hur såg man på hedningar? Och man kan visa på hundratals områden att det som evangelierna, det som finns med i förbifarten i evangelierna passar in i den historiska bild som vi har av antiken. Alltså det är historiskt trovärdigt. Så jag skulle säga, om man tar källor från antiken som Tacitus, romersk historieskrivare, eller Josefus, judisk historieskrivare, ska man få så här, och de litar vi på, vi skapar vår bild av antiken utifrån den sortens källor. Så kan man fråga, vad har de som evangelierna inte har? Och då säger jag, ah, evangelierna matchar dem på varje punkt. Alltså det är ett historiskt trovärdigt material som gör att vi har anledning att, att läsa det och börja ta på allvar det som det berättar om Jesus. Och sen funkar det så här, skulle jag säga i, i kristen tro, att om man då studerar det här historiska materialet, man börjar närma sig personen Jesus, och man då börjar bli övertygad om att, att han är den han säger sig vara, att han är Guds Messias som är sänd i världen och att Gud har uppväckt honom från de döda, då blir man en kristen. Det tycker jag du ska bli. Okej, okay. mm. eh, mm. då blir man en kristen. Man bekänner Jesus som herre. Mm. Och då börjar man ju tänka så här, okej, okay. Jesus är herre, han är Guds son, han har full koll. Nu vill jag börja förstå, hur tänker han om Gud? Tänker han om bön, och Tänker han om pengar, Om sex? och Tänker han om framtiden. Jag vill lära mig av honom. Han är Guds son, han vet vad han talar om. Och Då vill jag lära mig vad tänker han om Bibeln som helhet. Vad tänker han om Gamla Testamentet? Så såg han på apostlarna och det som de kom att skriva efter hans tid? Och Då får jag ett stort förtroende för Gamla Testamentet och för de apostoliska skrifterna utifrån Jesus. Så då kan man säga att jag fick min struktur kring hur man kan ja. undersöka Bibelns trovärdighet. Att man börjar med evangelierna, mm. man sig Jesus och sen utifrån Jesus så kan man få. Mm. Sen kan man gå in och titta på arkeologi på ja. gamla testamentet och sånt jag där. Men, ja. Och sen så kan man också kolla på det som Bibeln säger, av frukten känner man trädet. Mm. Och någonstans kan man ju också se att vad har, vad har hänt med de samhällen där man har applicerat Bibeln? Mm. Och de här liksom, tankarna, de här värderingarna. Mm. Ser man okej, okay, men har det lett till något bra eller har det lett till det något dåligt? Så. Mm. Och har livets gud skapat liv? om man nu säger så? Mm. Eh, och det är också en sån... Men eh, Jag vet inte om du har en annan fråga, men jag har en fråga. fråga men... eh, Ställ du först, för jag kanske, vi kanske avslutar med mina. <laughs> okay. men Det där är intressant. Hur kommer du säga att den kristna den, eh, den kristna västvärlden är världshistoriens mest framgångsrika civilisation. Ja. Mm. Det betyder inte att den är syndfri. Det har hänt hur mycket elände som, som helst. Men det är ju inte att, för, att vara förvånad. Det har skett i alla kulturer. Mm. Det förvånande i den västerländska civilisationen det är de enorma framsteg som har gjorts. Mm. Eh, och eh, den respekt för människan som har vuxit fram. och eh, Sjukvården och, och, och så vidare. Och så vidare. Mm. Och det där har ju sina rötter i den, i den kristna tron. Ja. Det, det går liksom inte att bortse ifrån. Så det har mm. skapat fantastiska frukter. Hela den tanken på människovärdet som mm. bär upp västerlandet. Mm. Ja, den kommer från den kristna tron. Mm, precis. Jag, jag har en fråga. <coughs> Utifrån du sa tidigare egentligen. Vi pratade om tiden, moderna liksom, samhället växte fram. och Man diskuterade naturvetenskap och så vidare. Är det kompatibelt med kristen tro? Sen har vi postmoderna idag och sen så även så med invandringen och islam och ortodoxa andra. Men det kommer upp som mm. frågor som teologiska frågor, treenigheten och så vidare. Mm. Men man vi vänder sig till den, den, den postmoderna människan. Är den kristna tron, är att följa Jesus, är det goda nyheter för den postmoderna människan? Mm. När jag som individ är i centrum <gör> i den postmoderna världen, det är min sanning, mitt liv, ingen sig på mig, det är jag, me, myself and I, min I, inte någon form av självförnekelse utan snarare självuppfyllelse. Är evangeliet, är bibeln, är den kristna tron goda nyheter för den postmoderna människan eller är det inte det? Mm och då måste man svara både ja och nej på den frågan. Okay. <laughs> Absolut. Så det är, det är bägge delar mm. samtidigt. Det är i, I utgångsläget uppfattas det inte som goda nyheter eh, om, man, om man har bestämt sig för och grävt ner sig ganska djupt liksom i individualismens eh, grop och, och tänker okej, okay, jag kan intressera mig för religion men det är utifrån de här förutsättningarna. Mm. Då kommer det inte vara goda nyheter därför att eh, den kristna tro säger du är inte om det är Gud. Mm. Det är inte du som ytterst bestämmer, det är Gud. Det är inte din vilja som avgör allting, det är ytterst ett Guds vilja. Kristen tro kallar det till omvändelse, att ta på dig ditt kors. Att, och så. Och det upplevs då inte som, som goda nyheter. Mm. Och Utifrån det perspektivet som man, man utgår från så är det inte goda nyheter. Mm. Det, det, och det håller jag helt med om. Därför att det är en, en utmaning av, av, av det som man själv tycker då är det allra viktigaste, mm. nämligen självbestämmandet. Mm. Men ur ett annat perspektiv så är det fantastiska nyheter. Och Då skulle jag utgå från att individualismen är i grunden oerhört destruktiv. Den kan från början låta som en fantastisk befrielse. Yes, det är jag som är kung över allting. Ingen kan bestämma över mig. Nu är jag fri. Men omedelbart så inser man ju att jag är också ensam okej, Om nu jag ska vara kung och ingen annan, så, då måste jag kapa banden. Liksom. så Då står människan där ensam. Det är något av det värsta som kan hända. en, en människa och Vi ser ju vår kultur som då är världens mest individualistiska kultur. Unga människor som växer upp i det här... Här har ju den, eh, de psykiska sjukdomarna bara mm. exploderat. Människor mår hur dåligt som helst. Och det är 30 av unga män ser ingen mening i livet längre. Ja, men hur lycklig är den här gropen man har satt sig i mm. eh, av, av individualism? Mm. Nej, det där är ju eländigt. Om det dessutom är så att det finns en gud som har skapat oss för ett annat sorts liv mm. så finns ju den sanna meningen och lyckan där. Mm. Och i det att inte var, sätta sig själv i centrum mm. så skulle det kunna vara så att ens egen jag kan börja blomma på ett helt annat sätt. Därför att man hamnar på rätt, man hamnar på rätt plats. Mm. Under Gud tillsammans med bröder och systrar. Mm. Och det där är ett mycket rikare liv. Mm. Men det krockar med vår själviskhet. Mm. Och det krockar med det som vår kultur idag eh, tar för givet att man ska bejaka det som Bibeln kallar för synd. Mm. Man har nästan inget syndbegrepp längre. Mm. Medan Bibeln har en väldigt tydlig, Gud har tänkt vissa saker och vi är korrupta. Mm. Och därför drar vi som människor väg åt, mm. åt fel håll. Och Bibeln kallar oss att omvända oss och börja rikta in vårt liv från det som är Guds vilja. Och där finns ett pris, där finns en smärta i, i, i det. Men det finns också en enorm vinst. Mm. Att hamna rätt, liksom att börja leva alltså. så som Gud har tänkt. För det, i längden så, så stämmer det med vem jag egentligen är mm. skapad att vara Guds avbild. Mm. Ja, men. Mm. Word alltså, himla bra. Ja, verkligen. <laughs> um, om det nu är liksom så som du säger, Här nu då? Att, att Gud finns, att Gud har skapat jorden att det finns reason och, och, och verkligen liksom bra argument för att Bibeln är trovärdig att varför har inte vi den uppfattningen i Sverige? Alltså varför har vi inte varit bättre på att försvara den tron och den åsikten. Jag menar, hur kommer det sig att, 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 jag menar att, de, att så många ändå har en annan uppfattning? Mm. Och Ibland så tror jag till och med det är ett argument för vissa mm. människor. För att de, det liksom, Händer det någonting spektakulärt, liksom, Någon som ingen har hört talas om, då blir alla, nej, men det, nej det där, alla andra, ingen annan tror på det här, så varför ska jag tro mm. på det? Så här. Mm. Och så använder man det som ett argument, här, men jag kan ju inte tro på Gud, för att de flesta i Sverige tror inte mm. på Gud. Nej. Har du något svar på den frågan? Yes. Mm. Och det finns något, den kanske är lång. Men... Ja, men här finns något jätteviktigt som oh, jag bara önskar att kristna skulle få tag i där. Alltså, varför har vår kultur blivit, blivit på det här sättet? Om, om man går tillbaka till det som är brytpunkten i vår kultur och det är upplysningen, alltså det är slutet av 1700-talet, början av 1800-talet, när vår kultur byter väg. Den intellektuella eliten börjar säga att kristen tro håller inte, den är inte sann. Vi kan inte tro på en skapa Gud vi kan inte tro på under, vi kan inte tro på en, att bibeln är inspirerad, vi kan inte tro på eh, profetier. Okej, okay. frontalangrepp på kristen tro. Vad gör då den kristna kyrkan? Det är ju liksom, mm. hela den kristna tron angrips. Mm. Då kommer det två sorters respons från kyrkan. Och båda är fel. Det är, det är tragedin. Eller åtminstone i djup, jo jag säger fel. Den största responsen är det som vi idag kallar för liberal teologi. Det är kristna intellektuella som säger, ja det ligger nog en hel del i den här kritiken, vi kan inte tro så längre. Men vi vill inte lämna den kristna tron helt och hållet, låt oss klippa bort allt det här som kritiseras. Okej okay, vi tror inte på under, det har inte hänt. Alltså, Jesus uppstod inte. Han kan uppstå i vårt hjärta kanske, men han uppstod inte där. Just Jesus gick, Jesus gick inte på vattnet. Det måste ha varit att någon lagt stenar så var precis under vattenytan. Och, eller ja. okay, så vi tror inte på under. Men vi kan ju fortfarande tro på Gud och att vi ska göra gott mot varandra. Så har man reducerat kristen tro till något enormt mycket mindre och tagit bort allt det som är övernaturligt. Och Det har gjort kristendomen helt ointressant i längden. Och de kyrkor som går den vägen, de, de dör. Mm. Man brukar säga att liberal teologi har inga barnbarn. Alltså Det håller i en-två generationer. Sen, vem bryr sig om det där? Och det här ser vi över hela västvärlden, de kyrkor som går den vägen. Och det är ju på väg in i frikyrkan också. Men, okay, ja. Men sen, Den andra responsen Det kom från väckelsens folk, från bibeltrogna personer. Och senare samma respons kom från pingstväckelsen och den karismatiska väckelsen. Där sa ju människor, nej men det är klart vi tar bibeln på allvar, vi tar kristen tro på allvar, vi tror på under, vi tror på inkarnationen, Gud har uppväckt Jesus, bibeln är inspirerad, man tror på allt det. Men man sa, vi bryr oss inte om filosofi och intellektuella argument, vår kallelse är att förkunna ordet och lita på den heliga ande. Ja, det där är jättebra, mm. förkunna ordet och lita på den heliga ande, men det är ett gigantiskt misstag att säga, vi ska inte engagera oss i den intellektuella debatten. Så man lämnat walk walkover i 200 år. Ja, det är yeah. Och det där funkade under 1800-talet då nästan inga gick någon högre utbildning. Du gick sex, sex år i folkskola som mest och sen ut och jobba. Och befolkningen var inte påverkad av det, det som den, ä, eliten började tänka. Yeah. Så då, kyrkorna kom undan med att säga att vi behöver inte engagera oss. Vi kan bara predika oss och så tog folket emot det. Folk kom ändå till kyrkan typ? Ja. ja. Och de, Präster och pastor hade en auktoritet som man liksom lyssnade till. dem. Och så. Det som har hänt de senaste 50-60 åren det är ju att det som eliten tänkte i upplysningen har blivit en del av hela utbildningssystemet. Mm. När min pappa växte upp så det är bara en generation tillbaka då generation gick majoriteten av svenska sexårig folkskola. Kristen tro fanns i klassrummet varje dag. Du började med morgonbön, sjöng en psalm. När det blev matbespisning så kunde man be för, tacka Gud för maten, man studerade Bibeln och kyrkohistoria. Sex år i skolan, kristen tro i klassrummet varje dag. Idag så går majoriteten läser idag också på universitet, så det är mellan 15 och 20 år i utbildningssystemet. Varje dag proklameras ateism. Mm. Mm. Och det har gjort att hela befolkningen har så att säga lärt sig upplysningsperspektivet. Och så säger kyrkorna, Nej, men vi går inte in i den intellektuella debatten. Mm. Mm. Eh, och det här är katastrofen, att vi har ett apologetiskt uppdrag i den kristna kyrkan. Yes. Men vi har svikit det. Eh, ett, ett radikalt svek, framförallt under, under 1900-talet. Eh, och det är här vi måste helt enkelt börja om, mm. eh, och visa att kritiken mot den kristna tron Eh, inte alls har den tyngd som kulturen har fått för sig. Nej. Tvärtom är det så att det finns väldigt intressanta och, och starka argument för den kristna tron. Mm. Men det är helt okänt. Det som då är utmaningen idag är ju att kulturen har lärt sig den här kristendomskritiken och därför tänker väldigt många så här att ja, men, tidigare var vi kristen, kristna men det har vi lagt, lämnat bakom oss. Vi har, liksom vi har, oss precis, i vi har blivit moderna. Typ så. Ja. Ja. Och därför är det här inte ens en option längre. Det är inte, det, det är inte, vi har lämnat det bakom oss. Vi behöver inte ta ställning till det. Vi kan ta ställning till en massa andra saker, men det ligger i historien. Mm. Eh, och det är ju det kanske allra mest frustrerande, att folk inte ens brottas med de här frågorna, utan de, de tror att de redan är avgjorda, ja. fast de inte är det. Mm. Ja. Så här har vi ett jättejobb framför oss. Precis, men är det inte också så att man har, då vill inte lägga sig i den filosofiska debatten? Man vill väl heller inte heller lägga sig i kulturen? Man sitter fortfarande och kommer till kyrkan och sjunga psalmer och lovsånger. Och sådär. Men vi håller inte på med radio, vi håller inte på med film, vi håller inte på med kultur. Och även delvis skulle jag säga politik. Man har ju addikerat från det också. Vi ska inte hålla på med det heller så mycket. För vi, eller har jag fel när jag säger så? Nej, det har ju funnits, eh, det har ju funnits ett, ett drag av att dra sig undan världen. Och Det finns ju som en naturlig aspekt av kristen tro att man drar sig undan världen i den betydelse som det har i nya testamentet. Nämligen det i den här fallna världen som står Gud emot. Det tar en kristen inte del av. Utan Man, man drar sig undan, man älskar inte världen och det som finns i världen. Står det i. Men det handlar om det som är fallet och som står Gud emot. Världen i den, den andra meningen, alltså den här världen ska ju den kristna engagera sig och försöka eh, vara med och sätta gränser för det onda och vidga ramarna för det goda och ge positiva bidrag i samhället och så. Men där har ofta skett en liten sammanblandning i bland veckens folk att man har dratt sig undan eh, i, i båda aspekterna. Mm. Och, och man kan säga i frikyrkan så var man ju väldigt sen med att komma igång med teologisk utbildning. Eh, stort misstag. Eh, man hade behövt ha det mycket tidigare. Eh, bra. Eh, teologisk utbildning som utgår från ett förtroende för Bibeln och så. Det kom igång väldigt sent. Det var ett uttryck för det här att vi engagerar oss inte i den intellektuella debatten. Vi predikar och bygger församling och så. Så har man missat det att i vår tid så behöver man kunskap och utbildning. Därför att det är en så mycket mer komplex tid idag än början av 1900-talet eller slutet av 1800-talet när väckelserna drog fram genom Sverige. Ja. Mm. Intressant. Vi har på snart 50 minuter, så jag tror inte vi hinner så mycket mer idag. Väldigt spännande. Jag tänkte, om man vill komma i kontakt eller lyssna mer på det, Stefan, Vad, hur kan man göra då? Då eh, ska man följa det som vi sysslar med i Apologea. Mm. Apologea.se är vår hemsida. Vi drar alldeles strax igång distanskurser och det har vi sen varje termin. Där man, eh, där man kan gå utbildning i kristen apologetik både allmänt, liksom en bred introduktionskurs och sen speciella kurser som fokuserar in på speciella frågor, naturvetenskap och kristen tro, förtroendet för bibeln. Mm. Jag kommer med en kurs i, nu i höst om tror, obegriplig bibel, där vi jobbar med texter som kristna ofta snubblar på, som ter sig väldigt konstiga och märkliga. Hur ska vi förstå de här texterna? Men så ett brett urval av, av texter. Vi har en podd, Apologiapodden. Så det finns mycket material att ta del av. Vi ger kontinuerligt ut böcker. Så vi, vi har upplevt kallelsen här att försöka bidra till svensk kristenhet när det gäller apologetiskt tänkande. Så vi har en smal men väldigt vass bokutgivning av apologetisk litteratur. Apologia.se. Ja, gå in dit köp och följ eran podd. Köp böcker, lyssna på undervisning. Vi vill att ni gärna hjälper oss att prenumerera och dela. Skicka det här avsnittet till någon som du kanske tror behöver höra detta. Tack för att du har kollat och tack för att du har lyssnat. Stort tack Stefan. Tack. Välkommen tillbaka. Ha det bra.